En sånt här. Åh. Ah, detta stycke är ett av mina absolut favoritstycken. Det har hela tiden haft lust till att spela detta stycke och dela detta stycke. För väldigt få Bach-kompositioner har gjort ett så starkt intryck på mig, sån rent sån drama grejer och allt det här. Sägs sån anekdotisk att Bach väldigt gärna satte sig till cembalon och var han då spelte sina violinverker och sånt och liksom la till det som liksom var nödvändigt. De benötigten bäst. Ja? Och det har han gjort här. För när vi ser på violin originalen så är den relativt sparsam alltså. Och så vidare, så vidare. Det är det som stort sett violin gör. Ja, och det är flott det, men det är tydligt att Bach har tänkt nog helt annat. För han har lagt det upp sån skicklig svärt. Sånt. Ja, man börjar absolut alla nederst. Ja, sånt feit, bra G-dur-akkord. Alltså, varför säger jag att han detta här måste ha varit skrivet mycket senare? Jo, för Bach hade en lav giss i instrumentet och det har han haft väldigt sent uppe alltså, för det var aldrig någon giss i Bachs instrumenter på den tiden då violin originalen blev skrivet. Och det är ett relativt viktigt argument, syns jag. För att säga att ja, Bach han har levt med det här stycket i årvis för han gjorde det här.